Nervöst i Europa när SD rattar ordförandeskapet. Det var någon minusgrad eller två när EU-topparna anlände till Kiruna i eftermiddags. Delar av staden är avspärrade. Folk som inte kan ta sig till arbetet får försöka jobba hemma. Idag inleds det svenska ordförandeskapet i EU officiellt. Det är roligt att det händer något i Kiruna, för det är ju inte vanligt om man säger så, sa Kirunabon Erik Eriksson till Sveriges Radio. Nervöst det kommande halvåret ska Ulf Kristerssons regering leda arbetet i EU. Sverige sätter dagordningen för arbetet och representerar resten av medlemsländerna i viktiga politiska förhandlingar med EU-kommissionen och Europaparlamentet. I Bryssel är stämningen nervös. Där är Sverigedemokraterna kända som partiet med nynazistiska rötter och nära band till det ungerska regeringspartiet Fidesz. Nu ska de som stödparti ratta ordförandeskapet från baksätet. Ukraina stöd både regeringen och SD har nämnt stödet till Ukraina som en prioritering under ordförandeskapet. Men Sverigedemokraterna i Europaparlamentet lade ner rösterna i omröstningen om det akuta finansiella krisstödet till Ukraina i februari 2022. Vi menar att det inte är svenska skattebetalares uppgift att kontinuerligt finansiera statsbudgeten i andra länder, sa Charlie Weimers då till Aftonbladet. Han tillade att SD var beredda att skicka militär hjälp till Ukraina, bara inte finansiell. Backarungen Charlie Weimers röstade också nej till att klassificera Ungern som en icke-demokrati i september förra året. Strax innan Europaparlamentets beslut kritiserades Ungerns president Viktor Orbán för att ha sagt i ett tal att ungrare är ingen blandras och vill inte heller bli en blandras. Sedan Ungern fick sina EU-bidrag indragna har de stoppat stöd till Ukraina i försök att få loss mer pengar. Ukraina betalar för Viktor Orbáns utpressning, odemokratiskt enligt Politico har svenska diplomater i Bryssel lugnat andra EU-länder genom att försäkra dem om att ordförandeskapet kommer att styras från Bryssel, inte Stockholm. Men att låta tjänstemän sköta det svenska ordförandeskapet för att undvika SD-inflytande är ingen vidare demokratisk lösning. Riksdagen och EU-nämnden har rätt att besluta om EU-politiken. Men regeringen har redan demonstrerat viss arrogans inför att förankra viktiga EU-beslut demokratiskt. KU anmälda i november förra året lade regeringen ner sin röst i ministerrådets slutomröstning om EUs budget. Alla röstade ja utom Sverige och Ungern. Regeringen hade inte förankrat beslutet i EU-nämnden, vilket fick Socialdemokraterna att göra en KU-anmälan. När EU-topparna nu inviger ordförandeskapet i Kiruna lär stämningen inte vara helt bekväm. Nå, det är åtminstone ingen som kan påstå att det inte händer saker. Publicerat 12 januari 2023 klockan 16.00.